hans gjort idag. Jag träffade honom idag. Han var lite konstig. Han var inte som han brukar. Jag tror inte han har det så lätt. Jag tror han känner sig lite utanför. Det finns ju saker och ting som du och jag kan göra, men som han aldrig kommer att kunna göra i hela sitt liv. Även därför att han har det lite svårt just nu. Men det hände faktiskt en sak häromdagen. Vet du, när jag var på väg ner till sjön på stigen så såg jag han. Och då svävade han omkring som vanligt i luften. Och så tyckte jag att det var så ryckigt på hans sätt att röra sig. Han liksom flög så och så sov och så. Ja, precis. Ja. Jag ställde mig bakom ett träd i alla fall för att spionera på honom lite grann. Och han flyger in i trädet när vi läker. Jag vet, jag såg så här att han tog sats. Och så skrek han rakt ut. Han tog sats och skrek när vi läker. Ja, han skrek, den här gången skrek han, "Why is this me?" Och så flög han allt vad han kunde och såg inte var han flög. Och med ett ryck så kom han rakt in i ett stort träd. Och bara tappade balansen helt, föll ner på marken. Och jag blev jätterädd, så jag rusade fram och tog upp honom. Och höll honom länge så här tätt intill. Och jag tyckte så synd om honom. Han var ordentligt ledsen. Jag vet inte vad som har hänt faktiskt, för jag kom inte åt att prata med honom. Har han sagt någonting till dig? Nej, men jag undrar bara. Men det är kanske lika så bra att inte påminna honom om vad det är som han gick och tänkte på. Jag tänkte just säga att jag skulle säga, prata med honom. Nej, men gör inte det. Det är inte någon bra idé. Jag tror att vi glömmer bort alltihop och så försöker vi få honom att glömma det som hade hänt. Och så hittar vi på något sätt att göra honom bra igen.